Hej, välkomna tillbaka till en ny video. Idag hade vi tänkt att vlogga för att vi ska ha en vloggvecka här i Spanien som vi är i. Ja, så ni får hänga med på det helt enkelt. Ja. Nu har vi ätit frukost. Nu ska vi gå upp till hotellrummet och bara borsta tänderna, sen ska vi gå till stranden. Va? Nu är vi på stranden och nu tänkte vi bara. Nu har vi badat och sånt och sen har vi kommit hem till vårt hotellrum här. Och då duschade vi håret och så, för vårt hår var väldigt så här. Ja, av sandvattnet så blev det så slitet. Ja. Och nu ska vi gå till affären. Och sen ska vi typ kolla efter fina platser och göra lite myskvis. Nu har vi handlat klart. Vi köpte lite godis som vi ska testa. Nu ska vi äta de här Mikado, och vi åt dem förra året och då var de goda, så vi tror att de är goda nu också. De här var ganska goda. Chokladen är inte jättegod, men de är goda. 3, 2, 1. Nu ska vi gå och äta middag och vi ska äta på en restaurang lite längre bort. Från stranden och här i stranden. Och nu ska vi göra en musikli här också. Nu ska vi ta lite bilder och spela in lite på piren som är, det finns en pir där borta, sådär. En, vad är det, vad heter det? Aha, alltså typ en grej man kan gå ut på i vattnet, brygga. En brygga. Så det ska vi, kanske ta lite bilder eller något. Någonting ska vi göra. Okej. 5, 4, 3, 2, 1. Nu fick vi in vår lilla läsk. Nu är det andra dagen här på Mallorca. Nu har vi vaknat för en stund sedan. Nu är vi på stranden. Det blåser väldigt mycket. Var det inte starkt? Var det inte starkt? Inte. Hallå,
laxar, alltså mos, chokladmos, och det ser ut så här. Nu har vi ätit klart. Det var väldigt gott. Och nu ska vi bara kolla lite på hamnen, för den är så fin och det är så mörkt, så det är djur och lite klart. Här är hamnen. Nu har vi varit inne på lite affärer och som sagt har vi ätit mat och gjort en musical.ly och sånt. Och Isa köpte ett par klackskor som ni får se sen när vi kommer hem till hotellrummet. Men nu ska vi bara åka hem. Ja. Här är skorna Isa köpte. Som du sätter på, de är marinblåa. Och kylklack, ja. Nu är det dag 3 här i Spanien. Nu ska vi göra någonting, vi vet inte riktigt vad. Men någonting, Isa, vad tror du vi ska göra? Jag vet inte. Kanske åka vattenskoter. Men vi skulle tydligen inte ha med oss någonting förutom kameran, för vi filmar lite. Men ja, så nu ska vi göra någonting. I just want to move on, so I have got to be strong. I know I have to go on, that's why. And now I know what to do, although I know it hurts you. But I just can't fall. Åka upp i luften, men nu har vi kommit, eller vi gjorde det typ för 2 timmar sedan, en timme, men nu ska vi gå och köpa lite cola. Och, alltså, vi ska bara vara på här på stranden i en timme till, för sen ska vi gå runt och kolla lite i affärer klockan 6 och klockan är 4. Men vi måste så här, fixa oss i ordning och sånt. Vad tog du? Sprite. Jag tog läsk, eller oj, jag tog cola. Nu har jag och mamma gjort eld till en sjöjungfru, ni ska få se. Nu res dig. Kolla hur fint vattnet är. Nu har vi suttit oss på restaurang. Jag är så glad grillad kycklingfilé med poffit. Och ja. Men sen ska vi i alla fall gå runt och kolla upp här. Nu har vi ett klart. Och jag och Elvan sett förtjusning i kycklingen. För att det smakade typ vin. Men nu har vi fått en klubba. Nu har vi kommit hem från hamnen och vi tänkte gå och lägga oss nu. Ja, klockan är
11. Jag tänkte bara visa vilka, jag köpte på flipflops. Och de här köpte jag. God morgon allihopa. Klockan är runt 7. Nu ska vi ner. Nu ska vi ner och spela in lite musik. Vi ska ta bilder på stranden. När det inte är några människor här. Nu har vi stannat upp i en affär, eller i en någonting. Och mamma har köpt kaffe och vi ska få varsin varm choklad. Efter att vi gick bättre och eller hade fått ett sånt, gick vi bara upp till hotellrummet, fixade oss och gick ner till stranden, men det var inte så intressant. För att jag och Isabel bara ändå och sov. Vi var så trötta, men nu ska vi gå och äta på ett ställe där mamma brukar köpa kaffe på morgonen. Och vi såg att de hade coves. Det ska vi äta. Nu har vi kommit fram till stället där vi ska käka lunch. Och vi har valt, vad har vi valt? Crepe med chokladsås och glass. Vi har fått in vår mat. Nu sitter vi i bilen, eller vi har hyrt en bil och vi ska åka någonstans. Vi får inte veta vart. Oj gud, och vi ska vara på ett ställe hela dagen. Så vi har packat med oss lite grejer. Alltså gud, ja, men lite grejer. Så vi får väl se vad vi gör den dagen. Ja! Nu har vi kommit fram och vi är trötta. Och varma. Men, ja, och vi tror att... Ja, men vi tror i alla fall att vi ska bada i någon liten vik. Till en liten fiskeby och vi tänkte äta middag fast klockan. Ja. Vi tänkte äta middag ganska tidigt idag och sen skulle vi äta Mallorcas godaste glass ska vi hitta. Ja, så vi ska bara hitta en restaurang. Och det är så Vänta, kolla för att jag smör in ditt öga. Fett coolt. Kolla, din fisk är här. Här har ni fiskar. En fisk. Om ni undrar vad vi filmade innan så var det... Med det rök, för det var en båt som började brinna. Och sen så bara tre båtar. Men nu har vi suttit oss på ett annat ställe för att vi ska äta glass. Nu har jag och Elle fått vår glass. Och vi fick det här. Ja. Det är och choklad. Det syntes inte. Mamma har ju beställt en kaffe och Smillas. Smilla får nu just, kommer hon få en iskaffe med grädde och den vill jag ha. Och där är pappas. Nu har vi ätit klart glassen och vi ska spela in en musikli. Och vi tittar lite.
idag. Och i alla fall idag ska vi åka båt. Och åka till en catamaran. Och vi ska åka och så här, runt och kolla lite och bada i vikar och kanske testa paddla och sånt. Så det ska vi göra idag, så häng med! Nothing left so holds on tight as a hurricane breaks defense. Stay hidden from the causes that might let go of your hands. Take me away, I'm running for my. Nu har vi ätit klart och vi ska be om notan. Och sen ska vi äta efter. Okej, nu har vi äntligen fått gå. För att alltså, det var, tog jättelång tid innan vi fick notan. Men nu ska vi köpa Orbeez. Nu ligger vi på stranden och har gjort det ett tag och har kul. Lyssna på lite låtar. Och idag åker vi hem som sagt. Så att idag kommer vi bara liksom vara här på stranden. Så ska vi äta och sen liksom ska vi åka. Nu ska vi gå och köpa en milkshake om det finns. Och annars ska vi köpa en glass. Vi har varit på stranden och ätit middag och sånt. Och vi har inte filmat det för att vi har gjort samma dag, samma sak nästan varje dag. Så att vi filmade inte det idag. Men nu har vi fått så här låna ett rum som vi har duschat i. Och nu ska vi åka buss till flygplatsen. Och det tar en timme. Nu är vi på bussen och den kom lite sent för den skulle komma klart i. Men nu är klockan hel. Men nu är vi i alla fall här och ska åka till Arlanda. Nej, var ska vi? Till Mallorcas flygplats, ja. Så det ska vi göra nu. Nu ska vi checka in våra väskor och det är världens kram. Kolla. Och kön började liksom där och vi har bara kommit hit. Nu har vi i alla fall checkat in bagaget och sånt och det var väldigt lång kö och köpt lite färdgodis för att det är alltid bra att ha. Men vi åker först klockan 11 och kommer fram 4 som sagt, om vi inte sa det innan. Så vi kan skita att äta godiset för att vi typ somnar. Jag hoppas att jag somnar. Nu har
vi kommit hem och från flygplatsen och klockan är 16:30. Och vi tänkte avsluta vloggen här för att vi är väldigt, väldigt trötta. Vi tänkte i alla fall avsluta denna vlogg här. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Glöm inte att trycka på gilla-knappen och prenumerera om ni tycker eller vill se mer av våra videos. Och glöm inte att följa våra sociala medier som står i slutet av videon. Så ses vi nästa. Hej då, puss och kram.